Harjan hittar bira på fjället. Ja, var fan är kameramannens då? Tror du någon jävla välgörenhet här eller? Ja, så. Jag tyckte jag sett att jag var här en gång tidigare. Jag tror att du har druckit för mycket konjak. Nej. Jag har inte sett att jag vakar sen vi kom hit. Jo, men jag tror, ska vi dra längsta strået för att kliva ut? Stefan Mayfly. Fixa stickdragning. Nej! Alltså det här är ju jättefint. Här hade man ändå vågat en stricken caddy nu i regnet. Ja. Bara för en trigg. Jag tror bara att det blir finare och finare när vi kommer ner till dem också. Lite Rysslandsfluga. Mm. Kan du visa upp den vid kameran? Den där är egenbunden va? Med gummiben ska skapa lite extra rörelse här. Jo. Det jävlar här Janne. Det blir ju trött. Vad levererar kocken då? Idag levererar vi tacos. Tacos. Preppar vi upp här då med lite sojafärs. Helt tacosås. Oh. Lite rödlök. Gurka. Paprika. Och toppa med lite majs. Den där satt så jävla bra. Uppe i Kiruna fjällen, fiskat i 4 dagar, jakten på stor vandringsöring. Förväntan än så länge.
Storleken som vi är ute efter lyser fortfarande med sin frånvaro, så det är den vi får ta idag. Och det jag tänker på här, att jag vill ha en tapetavs tjock i baksidan, den vänder över, så är massan, det är massan som vänder vikten. Och det här är en 12-fots-tavs, jag kommer skarva, korta ner den i spetsen, ta bort den tunnaste tippet, den på tavsen som är 0,30, kapar av den där den blir något tjockare för att skarva på 0,31 eller 0,33 ifrån karbon en lite längre bit. Jag vill ha en lång tafs, vattnet är jävligt klart. Men jag kör också självklart taperade tafsen i bak för att få massan som vänder över flugan om jag vill kasta med en tyngd fluga eller en större fluga. Det var snyggt. Redan avtjort. Kalle, ska du ta hoven eller? Vad fan har jag krokat in? Vad är det här? Veva, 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 veva! Veva, veva, veva! Veva, veva, veva! Backa, backa, backa. Håll, åh, den är fin. Backa, backa. Backa uppåt. Backa lite uppåt där. Och nu när den går uppåt, riktas spöet hit. Den är felkrokad. Ja, den är styr den. Men det är fortfarande en jävligt fin öring.